Håkan Eriksson, stort grattis. Kristoffer Olsson också förstås. Men Håkan, först och främst, berätta dina känslor just nu att ha lyckats med det här. På nytt, ni ska försvara titeln. Ja, det... Vi har ju sagt det här till det här laget, att de inte ska bära den bördan för ett helt nytt lag. Men jag är naturligtvis otroligt glad, otroligt stolt att kunna vinna en sån här kvalgrupp. Och dessutom göra det utan att någon har slagit oss. Det är stort. Det här gänget har inte fått stryk överhuvudtaget. Och det är, tror jag, ganska unikt, och det är bara att njuta av att vara med om sånt. Jag är en liten bricka i spelet, men det är många, många som gör ett fantastiskt jobb. Spelarna först och främst såklart, men jag har en grym ledartrojka och en fantastisk assisterande förbundskapten i Andreas Pettersson som jag har så mycket nytta av. Men hela teamet är väldigt, väldigt bra. Och du har en Kristoffer Olsson på planen, inte minst. Ja, det är en njutning att se honom spela fotboll. Ibland kan det bli någon tramp på egen plan här bara för mycket som gör att man blir 10 år äldre, men jag får ta det. Men vi har ingen torsk på det ändå. Så det är... Nej, precis, det har ni inte. Men Kristoffer, dina tankar då inför det som väntar, och framförallt det ni har lyckats med, den här bedriften, vad säger du om den? Ja, alltså, det är lite, alltså jag är lite chockad om jag ska vara ärlig. Är du det? Ja, jag trodde, klart jag trodde på det absolut, men som matchen blev, första de spelade lågt och vi och bollen, jag blev helt förvånad, jag trodde de skulle sätta hög press. Och... I andra så ja, leder vi med 4-1. Liksom det... Ja, vad hände där egentligen? Ja, alltså vi börjar göra mål på våra chanser. I första har vi med chanser, men då sätter vi inte dem. I andra gör vi det. Så. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är helt underbart. Alltså. Och Jon, du håller ju Kristoffer lite som en liten del av den här vändningen, alltså, som när Sverige lyckades få övertaget här i matchen. Ja, men absolut. Så är det. Vi har ju pratat om Kristoffer en hel del. Jag vet inte hur mycket du har sett Kristoffer har följt, men det är klart att... Jag plus att det korta passningsspelet, men framförallt det långa passningsspelet, som jag tycker är minst lika viktigt att man har det, så att det gör det blir en dimension till för motståndaren att ta hand om. Så Kristoffer var riktigt, riktigt bra kvalet igenom, får vi säga. Ja, och Kristoffer, vad säger du om det här 2-1 målet? Nu missar jag det. Du får se det igen här. Ja, jag får ju lite för långt ifrån mig där, och sen alltså, det är ju inte varje dag man gör mål med vänstern. Alltså. Min känsla var att ni flyttade fram ett steg under den, alltså inledningen av den andra halvleken. Är det bara min känsla, eller var det någonting ni pratade om? Nej, det var nog inget speciellt. Vi förstod att vi skulle få ett mera, vad ska jag säga, utbyte, mera utfall av att använda forward mer, i och med att vi spelar. Vinden påverkar faktiskt en hel del. Så att om vi kunde sätta tryck på dem, så har de svårare att ta sig ur de positionerna, och vi skulle nå våra forward på ett bättre sätt. Det var väl något vi var lite kritiska mot oss själva då i första halvlek, att vi inte hade använt Pavel och Carlos tillräckligt mycket. Våra yttermittfältare låg lite bredare än vad vi egentligen ville, så vi fick in dem och sen fick kontakt med forwards. Då får vi också en tid att flytta fram laget, och då är det här laget fantastiskt bra. Hur mådde du när det stod 4-1 efter att Carlos Landberg satte dit den? Alltså, man har ju en sån här önskedröm, scenario framför sig. Tänk att få sitta sista halvtimmen och få njuta 3 måls överläge via EM. För en gångs skull. Ja, precis, när jag var på väg att sätta, men då ser det här gänget till att man får den här stressen idag. Och då var ju Kroatien bra. Då får vi en reaktion på det här. Då tror jag vi känner att nu är det här klart, och så helt plötsligt är det match igen, och då orkar vi inte riktigt komma in. Så den var jobbig, det måste jag erkänna. Lite spänning ska det vara. Eller hur, det ska det vara. Framförallt när ni är igång. Vi ni har ju skämt bort oss med just det där spänningsläget faktiskt. Nu är det ett slutspel som väntar, Håkan, och hur ser processen ut fram tills dess, när det handlar om framförallt trupputtagningen för din del? Oj, ja, det är långt fram det, men det. Om vi tittar på förra året, så då hade vi ju ett läger i mars månad där vi spelade 2 träningsmatcher och la mycket grunden för sommaren, och sen så fick vi ju några dagars förberedelse och en träningsmatch. Jag hoppas att kunna flirta med Seff och våra serieläggare lite mer i sommar, så att vi åtminstone kan få 2 träningsmatcher och lite längre förberedelse, men det återstår att se det. Hur resonerar man när det handlar om A-landslagsspelare kontra de du har haft tillgång till i det här kvalet? Jag ska väl inte ringa dem ikväll och höra om de är intresserade. Nej, det ska du nog inte göra. Men sen är det klart, jag har redan kollat det, att Sverige möter ju Frankrike hemma den 9 juni tror jag, och EM startar den 17, va? Så att teoretiskt borde det finnas möjlighet. Sen får det bli en dialog med Janne och med aktuella spelare i sådana fall, om de slår sig in i det här laget. Precis. Kristoffer då?
Ja, han ska med. Han ska med. Hur kul, hur mycket ser du fram emot att åka till Polen? Ja, det är helt, alltså vi har ju sett fram emot det sen liksom första matchen. Det är ju det som har varit drömmen liksom. Men nu är det fokus på kvällen tycker jag faktiskt med grabbarna. Ja, jag är så glad. Det ska ni. Och ta vara på kvällen. Det ska vi göra, kan lova. Och njut. Ja. Tack så mycket Håkan, du ska få gå till presskonferens också och njut av den här stunden. Tack. Det gör vi, det kan riktigt vi lova. Bra jobbat. Ja, tack.